Ja, är det en förlust mot Norrby IF? Hur går dina tankar efter matchen? Lite surt idag, tanke på att vi förlorar, men det är väldigt många unga som får chansen. Och det är kul att de tar den för säsongen, så det är bara att försöka hitta timing och flåset. Kan vi ta med oss något positivt från den här matchen? Ja, det är att de unga tar för sig. Vi har bra juniorer som kommer upp och gör det helt okej. Och många av dem, det första gången de spelar i A-laget. Så det är kul. Det var kul att se. Sen har vi lägen där vi kan göra mål. Och sen är det små dombeslut alltså, som vi kanske inte får med oss. Men som sagt, på det stora hela är helt okej. Det är försäsong och det är viktigt att man ska känna sin kropp. Och vi har inte råd med att ha skador. Med tanke på att vi har en mindre trupp i år än vad vi hade förra året. Så, men det är kul. Vissa tog verkligen chansen, så det är kul. Andra matchen för dig här nu, hur känns det i din kropp? Nej, men det börjar komma successivt, mer och mer, och det börjar kännas bättre, så det var skönt faktiskt. Det var länge sedan man spelade match, jag tror det var 3 månader sist, så det är skönt att komma igång igen. Och just den här matchen, hur ser du på din egna insats? Nej, men det är helt okej, en ny roll, började ute på en kant och sen kom in lite mer centralt, så nej, men det var okej. Det är skönt, som sagt, det är första gången, då testar man mycket och det är mycket. Man vill se vad man kan tillföra, så, men det kändes okej och hittade in till Nikola där till 1-0. Så, ja, det var bra, vi hade, sen hade jag några lägen också som man borde kanske förvaltat lite bättre. Men som sagt, det är viktigt att hitta timing i sitt spel och rörelsemönstret och kombinationer med sina lagkamrater. Och så förhoppningsvis så är vi redo. Tack för intervjun. Tack själv.